sätt. Har du konta eller handtag? Myrstackarna. Oj, får jag stampa på det där? Nej. Jag ska uppfasta hur du ska få en fet kött. Varför går du dit? Varför går ni dit? Jag hade tänkt att hitta bord, men jag tror att... Jag ligger åt det här hållet. Ja. Han filmar oss nu. Hej.